vet inte, ute idag så tror jag att vi har, vad kan det vara, 1 plus eller något sånt där. Det är lördagen den 29 januari. Idag bara så där för sakens skull. Så där, då fick vi ut den. Så då är det i stort sett bara att fylla i bly i den här. Och jag har då en gryta stående här med en blytacka i. Med bly i. Och jag brukar dock göra så här att för jag har nämligen en massa blytackor som istället för att behöva smälta alltihopa så stoppar jag ner några hela blytackor här som passar i det där. De blir dock inte så där eftersom att man gör det. Så förlorar de lite av sin yta. Men jag vet inte, jag tror inte att det spelar någon större roll. För mig spelar det ingen större roll i alla fall. Så jag lägger ner en sån där. Plus att jag har en här som är lite mindre. Som går ner här bredvid. Vi ska se om vi kan mängla till det där utan att förstöra alltihopa. Jag tror det ska gå bra. Sådär. Sen så har jag också, eftersom att jag skulle göra det här inne i tältet nu. Jag har i och för sig väldigt bra ventilation här. Öppet upp i gavlarna, uppe i toppen. Men jag vill ändå, vad heter det, ta det osäkra för det säkra. Så har jag varit och köpt en ny mask idag. Och en sån här Sundström. Och det är ett gasfilter. Så det kanske är lättare om man har av sig handsken. Så det är just de här bruna, det ska vara någon sån här gasfilter. Jag måste säga att jag inte är expert, jag har inte läst in mig på det heller. Eller. Så där. Sen utanpå den så ska man ha ett sånt här, det är mer som ett dammskydd. Som man då lägger in i den här. Och sen så sätter man fast den utanpå här. Så. Och så är det bara att kränga den här över huvudet. Förhoppningsvis. Då ska vi se här hur det ser ut i våran gryta. Det ryker ganska bra. Och det här som ryker, det är nog mest orenheter. För det var en del plast eller glasfiber på en del glasfiber på den här blytackan som jag smällde ner, som då tidigare har legat i båten. Och jag tror att det är det som ryker, det som luktar illa. Jag har ju en annan blysmält som är gasoldriven, eller som man eldar med gasol. Där det är lite bättre drag i. Men nu när jag skulle göra den här demonstrationen så tänker jag att jag använder den här elplattan och
Jag måste säga att det funkar ganska bra på den. Nu är det väl inte sådär superviktigt med orenheter i det här. Sen är det en nackdel med det här. Och det är ju att allting är så väldigt tungt. Och man får vara kolossalt försiktig med det här alltså, för att vi ska se, jag ska dra ut sladden till den här, för den behöver ju faktiskt inte värma någon mera. Ska se om vi kan ta ut den där. Ta en soppslev. Och det här är liksom en sån här, vad ska jag säga, en egendomlig känsla att lyfta upp en sån här skopa. Man är då liksom van vid att den väger några gram, eller kanske ett hektar, jag vet inte, kan det vara. Men nu väger den liksom plötsligt ett halvt kilo. Man skulle kunna ta grytan och bara hälla i vad heter det, bara fylla i grytan, men det känns lite säkrare att göra så här ifall det skulle läcka eller så blir det ju inte mer än skopan som rinner ut. Och så är det meningen att vi ska upp till kanten på den här. Den här sista ovanpå så stelnar det där med en gång. Men när de är väl färdiga så går de ganska väl att banka till lite. Och vad heter det, jag har inte sådär jättehöga krav på finishen på den här, bara att det fyller ut så mycket som möjligt. Jag tänker också att det finns säkert olika sätt att fylla den här. Sådär. Det var nummer 1. Nej, det var nummer 5. Och så är det bara att vänta en stund på det här. Den väger multum. Kan jag tala om. Jag vet inte, jag skulle gissa på typ någonstans mellan 30 och 35 kilo.